Det här är rumbahöfter, det ska vara jättesvårt. Men för mig är det jättelätt. Jag kan säkert 10 olika såna här danser. 2, 3. 1, 2, 3. Oj, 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 vad lätt det är för mig. Improvisation! Vinn en riktig hel dag med Magnus Samuelsson. Gå in på risifrutu.se och tävla nu.